Hallå allesammans och välkomna ska ni vara till lite mer Bloons Monkey City här. Den förra videon var ganska omtyckt så jag eh, tänkte jag gör en till här och se hur det går. Eh, och, vet ni inte vad detta är för någonting så kan jag rekommendera att se min första video om det här då för där förklarar jag lite mer. Eh, men i alla fall nu har vi så här eh, ninja monkey grejer och sånt här och här har jag upgraderat så jag har ninja -dis disciplin. Eh, den blev rätt mycket bättre med den så jag tyckte att den var ganska bra. Och vi kan liksom researcha även de här andra grejerna, till exempel denna här. Sådär, nu tar den 14 minuter och 50 sekunder. där. Så då kan den ladda i bakgrunden och det kostar lite pengar och då kan vi ta mer pengar här. Så. Okej, och vi har ju en del grejer för, för att få energi och sånt här. Vi fixade den här för förra avsnittet, den matar in energi. Vi har lite såna här... Eh, Windmills och lite sånt då. Jag tänker att vi borde kunna vinna fram lite mer mark så att vi kan köpa ut lite bättre grejer. Eller köpa ut mer grejer framförallt. Det är ju mycket det då. Eh, och det är ju massa häftiga banor och sånt här. Eh, Ninja den kunde vi inte sätta ut för den håller på att upgradas. Men de här borde eh, fixa sig här. Vi sätter ut några sådana, jag antar att de åker här först. Så vi sätter ut dem här. Så. de borde kunna fixa detta. Det är ganska lätt de här första men sen blir det ju svårare att så är Så längre ut man kommer då. Så, ja, vi får se liksom hur det går. Tre runder på denna då, det borde vi fixa helt utan problem här. Final round, men Det fixar de två. Men Kom igen nu då, kämpa på. Du fixar det här. Oh, nice eh, loading. Så och så fick vi den marken också. Eh, jag vet inte riktigt vad vi ska köpa ut men vi kan ju fixa så att vi får fler eh, apor och så då. Så okej, okay, nu ska vi se här. Nu är den här klar. Så nu har vi den ninja monkey upgraden där. Här har vi lite mer ballonger som vi kan eh, kämpa mot. Eh, jag ska se lite här. Där står det så kryss i början vilka apor man inte får sånt för man får inte ha alla apor på alla eh, banor då. Vi ska se lite. Fick man ha Ninja Monkey? Jag tror inte det för den går inte att använda. Jag tror inte man fick ha den här. Okej, okay. men vi kan nog. Vi klarar oss på De här också. Så att vi sätter ut några sådana. Jag tror de fixar detta faktiskt. De fixar det. Vi hade kunnat fixa så att de kan. Vi kan upgrada våra Dark Monkeys lite mer. Det borde vi kunna fixa. Vi får sätta ut en sån byggnad till det också då. Så vi ska se, vi ska bara vinna detta. Jag undrar om man kan bygga där det är berg och trä och sånt? Jag vet, jag vet inte, det kanske inte går. Vi får kika lite på det. Men jag är ganska ny till det här spelet då. Vi ska se här, nu ska vi bara ta emot vår lilla vinst här, lite pengar och lite så. Mm. Har jag för mycket pengar nu eller vad stod det? Eh, okej okay, då, då får jag titta på det. Så, okej okay. nu ska vi se lite hur det, hur det blir här med den marken. Jag skulle ju då vilja ha den här så att man kan sätta ut Dark Monkeys. Och det går att bygga här. Så då sätter jag väl ut någonting där då. så där Och sen om vi skulle vilja ha... Om vi skulle vilja ha... Um, mer grejer, vi ska se lite om vi vill ha mer. Vi har ju... Vi har ju en sniper där. jag gillar snipers som är ganska roliga. Vi har cannon. Här, de här kostar högre level. Vi är bara level 4, men snart är vi level 5. Ska vi sätta ut så vi kan ha snipers också? Jag gillar dem. Eh, och de har vi då, ska vi se, det var längre upp här va? Där har vi sniper. men eh, Och det kan man sätta ut här. Ja, yes. så! Då sätter vi ut en där. Så, nu har vi två snipers på g. Eh, nice, eller en, vi har en sniper här och sen har vi så vi kan upgrada. Uh, Dart Monkeys och sen kan vi ta lite pengar här. Vi borde kanske fixa fler sådana farms så men de verkar ta rätt mycket plats. Uh, vi kan ta och slåss lite här så får vi lite mer mark. Det är väl inte fel? Ska vi se vad, vad som händer? Mm -hmm, mm -hmm. Uh, vi sätter då ut lite. Om det här går. Vi sätter ut lite här. Uh, vi sätter ut en till på den sidan. Ska vi se. Så. Där kommer de nog fixa utan problem tror jag. Får vi se då. Ay, det ser bra ut alltså. Det ser bra ut. Möta på en till här. Okej. Okay. Eh, och där borde det vara klart snart. Ska vi se här. De bara köttar ner ballongerna där. Sådär någonting. Och där blev det victory. Vi klarar det. Nu har vi mer mark. Jajjemen. Okej. Okay. Nu har vi allt detta här. Då borde jag kötta åt det här hållet sen. Men sen har man ju nån kista där. Jag är lite nyfiken på vad det är. Men då måste man klara så här lite mer svårare ballonger som vi ser. Och det är det även där. Men inte där, inte där och inte där. Ja okej, där var det. Så att det, det är ganska enkla grejer runt omkring här. Så vad finns det mer för grejer man kan. Här får man ut mer energi från de här grejerna. Där har vi ju den bananform Den är level 5. Okej. Okay. Mm. Det har vi inte riktigt råd med. Och sen, en bank är ju bra att ha så att man kan eh, hålla i mer pengar då. Eh, men det, det kostar ju rätt så mycket då jag tror jag. Det är 7000 för att få upgrada den då. Och det har vi ju inte riktigt råd med. Så då får man i så fall bygga fler banker och så. Och det, det hade kanske inte varit helt fel. Eh, det är väl typ det vi måste göra för att hålla i mer pengar. Eh, vi köttar på lite mer här. Eh, här står det att man inte får använda dom och den, det som är väldigt bra här är den här snipern. Men den har vi inte riktigt än men då kan vi nog göra så att vi fixar den då. Så då tar vi 'Skip'. Så då ska vi se här och klicka vi där och nu har vi en sniper! jajamän. Och vi levlar fem också! Åh, oh, nice! Okej! Okay. Nu ska vi se här. Eh, Vad är det här för någonting? Vad sa ni det? Nu tog jag play på nånting. Nu håller vi på resa. Vad tusan har jag hamnat? Det här verkar vara någonting annat. Ja, vi attackerar här alltså. Uh, attack. Attackera. OK. Så. Men den går ju inte att... Nu så. Nu har jag den här. Vi sätter ut den någonstans. Så. Vi, har, vi, kan, vi kan sätta ut en uh, sån här också som är början här och matar på. Då ska vi se hur det går. Den kommer kunna skjuta... Oj, oj, oj vad mycket det kommer. Det kommer alldeles för mycket. Vi får sätta ut... Det var lite svårare detta men vi sätter ut en sån där också. Jag skulle vilja ha en ninja ute. De är rätt så bra. Både de matar den på där. Det är bara att vi har sniper för den skjuter som sagt över hela banan. Det är riktigt, riktigt nice är det. Så det är ju bra. Vi har ju en del liv också ju. Men vi borde ju få in mer pengar här. Kom igen. Fått in mer pengar. Uh... Okej, nu matar vi bara på här då. Ska vi se vad som händer. Får vi använda våra apor lite grann. Eh, okej, de fixar den så länge. Jag eh, sparar lite pengar, det, det ser ut att gå eh, rätt så bra ändå. Så vi... oj, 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 nu kom det ju jättemånga sådana farliga snabba där ju. Det gick hur snabbt som helst. Okej, nu, nu kom vi till runda två och då fick vi lite grejer här. Så det är alltid kul. Next reward. Okej okay, då får man lite sådana. Kan vi sätta ut en ninja nu? Jag tror den behövs. Här kan, här kan den ta riktigt mycket då. Så. Eh, och den kan vi upgradera då. Eh, ser vi här. Vi har de här som jag fixat. Eh, de så 300. Den är väldigt bra. Den vill jag ju komma till. den här runda kommer nog bli väldigt svår också. Jag vet inte. Har vi fått in så att de här går att upgradera? Nej det har jag inte fått in okej, okay. Men den byggnaden är väl snart klar då. Eh, nu matar vi på här. Det ser väl helt okej okay ut än så länge. Ninjan är ju ganska bra, men den går att få mycket bättre. Det går väldigt fort här ibland. Men 300 spänn kostar den. Nu har vi råd med den, då blir den väldigt bra. Sådär någonting. Nu är den ännu snabbare och ännu bättre allting. Runda fyra. Om vi kommer till runda fem, då får vi bättre, bättre grejer. Så dit vill vi vill komma då. Vi får se om vi, vi klarar det. Det är inte alls säkert. Nu kommer det en massa grejer här. Oj, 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 vi, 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 vi kan sätta ut en apa till sen har jag inte mer grejer. Vi vill i så fall bygga fler byggnader. Vi kan sätta ut den här då. Kommer jag möta på nu? Oj, oj, oj. Det blir ju svårt det här. Eh, nu kan jag bara uppgradera de jag kan. Det är ju ninjan då. Sen kan jag inte göra mycket mer. För jag har inte fixat med grejer. Så nu har jag allting i det bästa jag kan i för tillfället. Så jag, jag behöver verkligen köpa ut mer apor och sånt då. Eh, you wanna play. Okej, okay, jag vann. Nice, då klarar vi den också. Då fick vi 300 city cash och lite sådana saker. Klarar vi till runda 9, då får vi fem sådana stenar som man kan använda på snabb upp och sånt ibland. Det är lite andra grejer kanske, jag vet inte. Men det kan vara kul att se hur långt man kommer. Jag, jag är ganska nöjd med, med, med det här, men vi får se. Då. Nu har jag ju allt jag kan sätta ut, så det är bara att, bara att se hur långt vi kommer, eller hur? Det är lika bra att göra det. Det kan vara kul att se. Vi har ju ändå liksom 20 liv att använda oss utav där också så. Men vi har ju massa pengar men vi kan inte göra någonting. Ja ja, vi, vi ser hur långt vi kommer här. Eh, vi är på runda sju, det är väl ganska nice. De köttar på än så länge, den linjen är väldigt stark. Eh, man skulle ju eh, uppgraderat en eh, sniper också kanske, det hade varit nice. Skulle nog vi vid tusen spänn. Hade jag bara haft fler apor så hade det inte varit några problem men eh, ja, vi får se då. Shit, runda åtta ändå! Ja, det är insane! Det trodde jag inte, vi får se. Det går ändå rätt så bra. Mm Nu köttar på bra där. Nu kommer det mycket. Oj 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 oj. Nu släpper nu dör vi här. Nu dör vi. Oj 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 vad det hände grejer va? Men vi kom ganska långt där. Det var ganska häftigt. Nu ska vi se. Vi kom till runda sju på den här grejen då. Mm -hmm. Mm -hmm. Ja, men det var väl kul att testa. Vi sticker hem igen. Så, så ska vi se lite på vår, um, på vår by här. Vi har ju lite för mycket pengar. Nu var den här klar ja. Eh, och denna här gjorde vi så vi kunde fixa Dartmonkeyn. Så vi, vi kör väl sharp, den är ju bra. Man kunde börja en i taget, okej. Okay. Så den kan ju ligga och jobba där. Eh, ska vi se. Och sen har vi. Just det. Ska vi ta och köpa ut så vi kan ha... Uppgradera kanske... Snipers. Går det på något sätt? Är det något till de snipers här? Sätter vi ut en sån. Så. Ska vi se. Så har vi en sån också på G. Sen ska vi se lite. Hur vi vill. När det kommer till vägar och dekoration och sånt så tar jag det sen. Jag vill bygga ut lite mer grejer och sen kan man styra upp lite vägar och sånt. Då. Oj, här ser man Titta, där är någon som är fångad där. Oj, vad händer nu? Okej, okay, dit, dit ser vi ingenting. Nej. Okej, okay, men vi får nog ta fixa lite mer mark. Det är väl någonting som kan behövas. Uh, vi kan väl börja sätta ut här. Det här ser ganska så enkelt ut. Attack. Attackera. Uh, Okej, okay, den har vi ju kört innan. Uh, vi sätter ut en sån här. Och så kan vi till och med ta den direkt. Så är den lite starkare. Nu bara matar den på här. Den bara dutt, dutt, dut, dutt, dutt, dutt. Kötta på nu då. Du fixar det här. Inga problem. Ehm, um, okej. Okay. Ja, han köttar på här. Jag tror han kommer fixa detta helt utan problem. Vi kan till och med, nej den har vi inte råd med. Vi kan inte upgrada den mer. Det går inte. Han måste ha mer pengar. Men detta är väl ändå sista rundan. Så där, har vi lite mer mark. Så de går väl ganska snabbt att få de här. Fick vi ett 'Ashement' också. Okej. Okay. Okej okay då. Eh, då kan vi ta den under så, så har vi lite yta med att jobba på. Ska vi se. Nu laddar den här. Nu laddar den. Ska vi, kan vi sätta ut den här i mitten? Den är helt OPE här i mitten. och tar jag alltihopa här Kolla in så tar vi den. Nej! Vad trycker jag? Jag råkade trycka på cell. Jag tryckte helt fel. Men vi kommer att fixa det utan problem ändå. Eh, det är inte lätt med min lilla mobiltelefon här och klickar under. Vi ska se. Uh, nu köttar vi på här. Uh, ganska lätta rundor de här så det är inga konstigheter. Vi kan till och med ta den. Så nu är den mycket bättre. Nu köttar den på som bara den här. Kolla in. Det här ser riktigt bra ut. Så. Uh, bra loading. Klarar vi det också. Nu har vi lite mer mark att jobba med. Vi tar okej okay här. Sådär någonting. Um, så, Ska vi gå in och titta lite i den där Ninja och se om vi kan researcha fram bättre grejer. Vi kan ju ta den där. Den kostar rätt så mycket pengar. Uh, men det, det får den göra då. Så att de är igång och jobbar. Uh, jag funderar på om vi ska ha en bank till så vi kan hålla i mer pengar. Jag ska se, bara, vad är det här för någonting? Ah, vad gör denna? camo Grand City Special no uh, Det är något med kamouflering. Det är så att eh, man kan få så att man kan uppskeda så man kan ta kamouflering tror jag. Här har vi mer såna. Den här. Man kan ha två stycken av banker tydligen. Det är maximum där då. Eh, men då sätter vi väl ut den till. Och har den här bredvid den andra så är det liksom bankområdet där då. Här kan man till och med sätta ut. Eh, här har vi lite olika vägar. Eh, mm, jag vet inte riktigt liksom vilken man ska ha och så. Och här kan man sätta in lite snyggare mur och så. Det ser vi här. Jag vet inte vad som händer om man sätter ut 10 vad då för någonting? Nej okej. Okay. Nej men vi, eh, vi kikar lite på att eh, här har vi lite så här blommor och växter. Men jag, man måste gå upp i högre level för att få in mer grejer där då. Okej, ska vi sätta in så vi kan ha fler ninjas? För de är ju väldigt starka. Eh, så det kan behövas. Fler ninjas kan behövas. Så att vi, vi kan köpa ut så att vi har fler sådana. Eh, om vi inte vill ha någonting annat här. Vi kan ha kanoner också. Här har vi låst upp mer grejer. Till och med båt, flygplan. Oh, magiken. Den level 11 där, det är nog supermonken där ja, det ser vi där. Den är alltså med den här vill jag ha ändå. Denna är ju king. Uh, not enough cash. Uh, ska vi ta dem här eller vänta, hade vi inte pengar i farmen här? Jag tror ändå inte vi har tillräckligt. Vi skulle ha fler farms, vad kostar de farmsen? Uh, de ligger under denna här, de kostar två Okej. Okay. Men man måste ju använda de andra till någonting så att vi kör så här då. Vi tar den och så tar vi... Vi tar... En sån här ändå. Och så sätter vi ut den där och så tar vi, det var 16 stycken såna bara. Så här, nu håller de på att mata på här. Och nu ska vi skippa lite grejer här. Så, nu är det massa grejer som är klara här så nu ska vi ta och... Få XP här och så vi kanske levlar någonting, det får vi se. Nu har vi den här också. Oh nice level 6, new buildings unlocked. Ja, yes. så san. Så tar vi okej okay här. Så. Nu får vi en massa pengar också, det är ju inte helt fel. Där har vi den också, sen har vi de här. Mhm. Mm okej. Okay. Här kan vi då förbättra vår sniper som vi har bredvid här. Eh, och här kan vi förbättra Dartmonkey vi har redan Sharp vi kan ta Long Range. Eh, vi har ju 600 spänn eh, då. Power Used 20. Aha, och då måste man ha att uppgradera där, Okej, okay. eh, ska vi köpa någonting så länge då? Vad vill jag ha bättre? Faster Firing på Snipern har vi ju exakt råd med. Vi kan inte liksom bara utnyttja alla pengar så vi köper en sån. Så får den jobba på där. Um, vi kan ju för sig... Eh... Uh, lite här nu så kan vi ju testa då. Um, vi kan testa vår magiker. Uh, lite grann nu innan uh, avsnittet är slut då va? Um, Vi har ju inte någon upgrade på det så att uh, så är det. Ska vi se. Går den inte att ut eller vill den ha ut en annan? Jag ville tvungen ut en sån här. Måste man ta den? Okej, okay. jag var tvungen. Jag var tvungen. Så. Eh, och den vill att jag ska ha sharp. Varför det? Den typ så här vill lära mig hur man spelar nu. Eh, så. Nu är jag lite upgrade. Nu den är denna lite starkare här. Eh, så den borde väl kunna fixa det då. Får jag väl se. Nu ska jag ha denna här. Vi sätter ut den här så kan den skjuta där. Eh, men jag Den är väl inte jättebra utan upgrade. Men man kan fixa upp den så den kan ta sönder kammos och bly och allt möjligt så den kan bli lite så all around och den är väl. Så det är rätt så nice att jag har en sån i alla fall. Minst en sån vill jag ha. Eh, så alltså kanske man kan fixa den till datornado om det också finns där. Jag vet inte. Men i alla fall ska vi avrunda här videon med att testa kötta den här som ser lite svårare ut här. Eh, det är lite svåra ballonger i denna här och här får man inte lov att använda magiken ser liksom. eh, Okej, okay. men vi kan nog kanske fixa det utan den ändå. Uh, så vi kör uh, attack här, vi har ingen boost. Uh, loading, kom igen. Nu ska vi se om detta går, det här kommer att bli väldigt mycket svårt. Vi får inte lov att använda den som sagt. Men vi kan använda vår ninja som vi kan upgrada. Vi kan köra den i början, eller ska vi ha den här kanske? Den kommer vi kan ta den där uppe, så. Och så kan vi till och med kötta den som den är bättre redan nu till och med. Den borde vi kunna fixa de första rundorna. Den är väldigt kraftfull här som vi ser. Speciellt mot vanliga ballonger. Det är inte säkert att vi klarar detta men det är, det är bara jag vill testa på här nu innan. Innan vi avslutar videon så kan det vara intressant att se. Oj nu kommer de här men den kan ju ta dem på andra sidan så det är lugnt ju. Så det är nice. Så den har en väldigt viktig placering. Sen kan vi ha den här i början så att den, Vi kan ta den där men så att den, den kan ta på båda tracksen. Så vi har någonting som börjar sätta på i början. Så de, så de är inte är lika många när de kommer upp. Men det är nog den enda vi ska börja med för det är rätt bra där uppe där det är väldigt mycket svängar för då har de, har de väldigt mycket yta då att eh, kötta på. Så att vi låter dem kötta på här bara så ska vi se vad som händer. Ja men det ser bra ut och den hjälper till väldigt mycket där nere, det är nice. Eh, Snipern vi vill ha ut också så, såklart då snart. Eh, så att den kan skjuta, den kan skjuta väl hela banan så det är riktigt, riktigt nice. Eh, vi ska se här. Vad är det den kostar? 350, men det har vi ju hyfsat snart ändå. Vi bara låter den kämpa på där. Nu har vi det, så nu sätter vi ut den någonstans här. Då har vi den. den dens uh, dens är inte riktigt klar än. Jag håller på att fixa så att den kan skjuta snabbare, men ja, den, den, den funkar som den är nu i alla fall. Ja, det här ser bra ut. Alltså. Det här ser riktigt bra ut. Vi har fått upp en eh, någon, lite fler apor här och det är ändå riktigt nice. Man märker att det börjar hända lite mer grejer. Nu kan vi sätta ut en sån här. Denna kan ju ta riktigt mycket där. Lite på den där början och sen där uppe. Lite så. Vi borde ta sharp på denna här i början så att den är riktigt stark där. Så, men det är nice. Nu är den lite starkare. Nu kanske den fixar det här. Bra, nu matar de på. Den här kan vi fixa den på 250 där också. Så blir den ännu starkare. Vi får se lite. Vi låter pengarna gå upp. Nu kommer det massa grejer. Nu tar vi den. Nu är den i sitt starkaste skick som vi kan än så länge då. Men det går att lösa sen. Nu bara matar vi på här. Så okej, okay. vi har kommit till no runda där så det är bra. Nu kommer det mycket svårare grejer, men vi har apor ute. Jag kan köpa ut en apa här också så den tar riktigt mycket där nere. Så Tar vi den på sharp med så är det nice. Uh, ska vi se, har vi råd med den också? De är ganska billiga de så det är nice. Det är därför det är bra att ha lite Dark för det är billigt. Billigt sätta ut i början och upgrade allt möjligt så det är nice. Uh, nu har vi använt allt vi har faktiskt, för vi kan inte sätta ut vår uh, magiker då. Så uh, vi får hoppas att detta funkar, det är allt jag kan sätta ut nu. Så det, vi får se. Vi får se hur långt vi kommer. Jag var inte säker på om vi skulle klara detta, men vi har kommit väldigt långt nu i alla fall. Så det ser faktiskt ganska bra ut. Så vi får se lite. De matar på ordentligt. Vi är ju väldigt nära nu att fixa detta. Det går väldigt fort här. Oj oj oj, nu kommer det mycket. Nu kommer det mycket. Nu kommer vi till sista rundan 9 av 9. Final round, nu hoppas vi att vi fixar detta. Det hade varit riktigt, riktigt nice. Då ska vi se hur det går. Kom igen nu, ni fixar det här. Jag tror på er. Ja, jag tror vi fixar det faktiskt, det tror jag. Vi får se. Man vet aldrig, vi har mycket pengar nu. Oj, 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 nu kommer det mycket grejer. Nu kämpar de på. Vi har ju ändå 45 liv också, så att... Ja, vi borde fixa det. Jajamän, vi klara den också. Det, det är nice, det är nice. Och här fick vi Victory. Lite belöningar och så då. Ja men det, det är riktigt nice detta. Grymt. Det fick rätt mycket pengar här också. Nu är det ett sånt åskmål här. Tusan gör dem. Eh, vilken är... Jag får se nu lite här, är detta här... Eh, den här var Dart och här hade vi... Ah, det var den snö på byggnaden för den håller på. Men då kan vi lika liksom bra fixa någon här i Dartmouth King. Då kan vi nog fixa mm, den här overallen, men då tar vi den också. Så! Men det kommer ladda och eh, upgrada sig och sånt här så att... inte eh, att gilla videon om ni vill se mer eh, sån här eh, Monkey City. Det, ja, man ska bara bygga upp mer och mer apor här så kan man... Ja klara svåra och svåra utmaningar helt enkelt. Ni fattar läget så glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var bra, prenumerera om ni inte redan gör det, så för ni ha det bättre än bäst. Hej då!